Ja, hej Ingvar. Hej. Trevligt att få träffa dig. Jag har ju bett att få träffa dig för att prata om demokrati och rösträtt. Det är 30 år sedan, nästan på dagen när vi spelade in det här, som personer med intellektuell funktionsnedsättning fick rösta. Och du var ju statsminister när man fattade det här beslutet och var också statsminister under det första valet. Beslutet var 89 och valet var 91. Hur tänkte ni och du när man fattade det här beslutet? Ja, vi hade ju ofta sagt, och det skrevs, att vi hade genomfört allmän rösträtt i Sverige. Och så tyckte nog många, men det var ju inte riktigt sant. För när den kvinnliga rösträtten genomfördes för 100 år sedan, då var det fortfarande så att det undantogs vissa grupper. Bland dem, de med viss funktionsnedsättning. Och ju mer vi började granska sedan de här undantagen, så kom vi fram att det var väldigt svaga skäl för det. Till exempel för de med viss funktionsnedsättning. Mm. Och då sa vi, ja, det ska vi ändra på. Vi hade ju också en regering som, och riksdagsgrupp, och också utanför vårt parti, som var starkt engagerade i handikapprörelsen. Och hela 80-talet var ju ett årtionde där handikappsfrågorna också kom väldigt starkt in i bilden. Så de här frågorna fanns i ett större, ska man säga, demokratiskt ideologiskt sammanhang, att alla borde ju vara med. Fanns det något, kommer du ihåg det, fanns det något motstånd, fanns det tveksamhet, var man osäker? Inte som visades öppet, det har jag inget minne av. Jag har inget minne av att vi hade, så att säga, problem bara så att få igenom det eller i den allmänna debatten. Men om man säger, om man var ute på lite mindre möten eller träffade folk på gatan, som man gör som politiker, där kunde det finnas fortfarande en viss tveksamhet. Men i efterhand måste jag säga att jag har ju varit aktiv i många år efter detta, och jag har fått motta mycket kritik för beslut vi har fattat. Men jag har aldrig behövt försvara det här beslutet, inte ens förklara det, för att så småningom så upplevdes det som själva allmän rösträtt, ja, då ska den vara en allmän rösträtt. Men det är ju inte så i alla Europas länder. I ungefär hälften av medlemsstaterna i EU så är det begränsningar för personer med IF. Är det här en fråga Sverige borde ta upp i EU kanske? Ja, det tycker jag. Det är så att vi är medlemmar i EU, och jag tycker det är bra. Vi bör vara med och påverka Europas utveckling. Och här tycker jag att EU ska inta en, när det gäller demokratin, en benhård inställning. Att det är en sak om EU-länder på andra områden bedriver en politik som vi inte tycker är så klok. Men när det gäller de grundläggande demokratiska rättigheterna för enskilda personer, då bör inte man få vara medlem i EU om man inte uppfyller de kraven. Och vi har en sån diskussion just nu, så att det är inte helt fel tidpunkt att ta upp den frågan. Nej, i grunden handlar det ju mycket om människovärde. Och börjar man utesluta en grupp, så är man på ett sluttande plan när det gäller demokrati. Precis, det är det som är så farligt, att kan man ta bort en demokratisk rättighet för den gruppen, då kan man väl ta bort den för gruppen. Så det är en viktig principfråga. Mm. Att demokratin, mänskliga rättigheter, den gäller alla. Det får inte finnas undantag på den punkten. Även om man har haft det här möjligheten nu att rösta sedan 1991, så ser vi att det inte alla som gör det. Det är det förstås inte bland medborgarna. Nej. I allmänhet heller. Men vi har lite lägre valdeltagande bland personer som har IF. Det handlar ju mycket om information, men ibland om enkla saker, att göra vallokalerna tillgängliga på alla sätt. Så här skulle man ju önska att kanske partierna också var lite mer på hugget. Ja, det där har jag faktiskt mött nu när jag har blivit äldre, därför att jag bor ute i Tyresö, och då har jag hjälpt några grannar till vallokalen.
Och det var ingen lätt process. Det var en person som var praktiskt taget blind som jag hjälpte. Och plötsligt visste vi inte riktigt hur ska vi hantera det här. Får jag gå med då och hjälpa till och plocka fram valsedlar och så vidare. Så att, och jag har ändå varit politiskt aktiv hela mitt liv och plötsligt visste jag inte riktigt vad jag hade för rättigheter att hjälpa den här kvinnan som jag var med i vårdkon. Och jag tror att det är precis så det handlar om, att den här gruppen behöver hjälp och man är osäker på hur man får hjälpa. Och då är det en brist. Den måste avskaffas. Det får inte, såna här saker får inte hindra medborgare att rösta. Och här behövs mer information och upplysning. Och det är så lite resurser som krävs för att rätta till det här. Och jag är inte ett dugg förvånad över att valdeltagandet ligger lägre bland den gruppen. För det är helt enkelt praktiska vardagliga svårigheter som orsakar det här. Mm. Vi har från FUB, när vi har lyft upp det här så har vi ju dels pekat på partierna, men vi har också sagt det här du är inne på, att man behöver utbilda valförrättarna. Ja, för till och med absolut. Där så är det brist eller lite i kunskapen vad som man får och inte får göra. För det är ju också viktigt att det går rätt till. Ja, förstås. Absolut. Det är ju... Ja, det är kyrkoval nu, men om ett år ungefär så är det val till kommun, region och till riksdagen. Till våra medlemmar i FUB, vad skulle du vilja säga till dem? Jo, det vet jag. Jag ska säga, nu är det 30 år sedan. Och det var ett stort steg vi tog då. Jag är glad att jag tillhörde och ledde den regering som tog beslutet. Men det valdeltagandet är ännu inte där det borde vara. Så att nu tycker jag det bästa sättet att fira de här 30 åren, det är att vi i nästa års val ökar valdeltagandet. Så att vi kommer upp i en vanlig svensk nivå. Den är internationellt sett ganska hög, så det är att sätta målsättningen ganska högt. Men det tycker jag vore en fin målsättning. Och det var väl en bra avslutning på det här samtalet, Ingvar. Tack för den här lilla pratstunden. Tack för att jag fick vara med och minnas det här viktiga beslutet för 30 år sedan. Tack.